medborgare, ja vi gör reklam. Medborgare får en underbar dam, får 100 spänn om det är en kram. Fiffiga Nanette, hon svarar nästan alltid ja. Hon äger detaljer som man gärna vill ha. Visst är hon dyrbar men hon är bra. Fiffiga Nanette, 100 spänn går räkningen på. Och de är hennes fästman att få. Själv får hon en spänn eller två. Fiffiga Nanette, visst är hennes fästman ett as. Han vet exakt hur slipstenen dras. Visst är han skum, men hon är kalas. Fiffiga Nanette, på dagen ligger rörelsen still. Men när det blir dags, ja då säger han till. Hon gör precis som festmannen vill. Fiffiga Nanette. Ja, hon är vacker, men han är smart. Slöjar hon till sig så sätter han fart. Så hon hinner med flera kunder såklart. Fiffiga Nanette, till sist vill jag bara säga så här. Vem tillfredsställer och alla begär. Medborgare, jag lovar och svär. Fiffiga Nanette, oh yeah. Fiffiga Nanette.